Vad gör du, ungjävel? Jag gillar ost! Va? Är du inte klok? Jag ska vara de 100 pix så att jag kommer hoppa ner sån och klara det. Gärna fräschade smaliken! Fan! Vet du hur lång du är? För lång för att vara kort. Heja, heja! Jag är på 20! Jag klättrar inte upp i träna! Jag vet, vi klättrar upp i träna! Ja! Snorunge! Horfitta, din jävla fitta! Jag ska gaska till det! Barn, passa vackjäveln! Ja! Skål! Jag har något näsa! Jag ska sitta på din jävel! Res dig upp så ska jag slå dig, din fan! Okej. Okay. Ja! Jaha, vad var det här då? Hur vet du det? Dör, motherfucker! Dör, motherfucker! Dör! Tja, fan! Hej, den smörstekta andra kom. Känner oss då lite bandier. Smack! Vi har ingen pojke i klassen som heter Rickard. Det har vi aldrig haft. Hör nu, fröken Finemang!